Välkommen till 5 minuter affärssystem. I detta avsnitt ger vi en kort presentation av affärssystemet 24/7 Office. Företaget 24/7 Office grundades i Norge 1997. Systemet med samma namn lanserades kort efter starten och var en av de allra tidigaste molnbaserade affärssystemen, såväl i Skandinavien som internationellt. Systemet lanserades på den svenska marknaden 2005. Tillväxten såväl internationellt som i Skandinavien har skett i en ganska långsam takt under åren, men har tagit fart under de senaste 5 åren. Företaget är börsnoterat sedan några år tillbaka och där grundare och ledning ännu är majoritetsägare. Företaget med idag cirka 140 anställda har idag verksamhet i Norge, Sverige och USA. Den svenska verksamheten är ännu relativt liten med några få anställda. 24/7 Office erbjuds som en publik molntjänst med kontinuerliga uppgraderingar. Systemet finns idag lanserat primärt i Sverige, Norge och USA. Men produkten är helt eller delvis översatt till 7 språk. På den svenska marknaden finns det idag cirka 10 lokala partners, varav redovisningsbyråer står för huvudparten. Som målgrupp vänder sig 24/7 Office primärt till mindre tjänsteorienterade organisationer. Men det används också av kunder inom handel, grossist, distribution och entreprenad. Systemet erbjuder även stöd till CRM och kan användas som ett fristående CRM-system. Huvudparten av kunderna har cirka 20-50 användare av systemet. Om vi ser till funktionalitet har produkten sitt fokus inom ekonomi, tid och projekt med enklare hantering av även order och fakturering. Men systemet följer också ett ramverk med integrationer och verktyg för att kunna koppla ihop med externa system och tjänster. Antalet kunder uppgår idag internationellt till cirka 50 000, inräknat även kunder som enbart använder några få moduler av systemet. Som marknadsposition befinner sig 24/7 Office i den nedre delen av denna marknadsvy som primärt omfattar system med fokus på små och medelstora organisationer. Utifrån ett svenskt perspektiv kan man hävda att systemet ligger mellan Fortnox och Pyramid när det gäller bredd och djup av funktionalitet. När det gäller konkurrens kan denna delas upp i olika segment. Ser vi exempelvis till molnbaserade affärssystem kan Fortnox, Spectre, SoftOne, Rexor och Visma.net anses vara konkurrenter. Räknar vi även in system för lokal installation eller en privat molntjänst är Pyramid, Brilliant, Visma Business konkurrenter. Lite kort sammanfattande fakta om 24/7 Office. 24/7 Office är ett norskt molnbaserat affärssystem som lanserades i Sverige 2005. Leverantören och produkten har fokus på mindre tjänsteorienterade verksamheter. Successivt vänder sig dock systemet mot allt större kunder i takt med att systemet växer. Styrkorna ligger primärt inom ekonomi, tid och projekt. Med produkten följer ett relativt välutvecklat ramverk med verktyg och tjänster för integration. Den svenska organisationen är relativt begränsad, men vägs upp av att det finns ett tiotal partners på den svenska marknaden. Du har lyssnat till en kort presentation av affärssystemet 24/7 Office. Mer information om 24/7 Office och övriga affärssystem finner du i vår marknadsanalys Affärssystem för små och medelstora företag. Analysen finns att beställa och ladda ner på vår hemsida. Tack för att du har lyssnat!